Nej, det här är inte en för detta industristad i Östeuropa. Det här är inte en fattig by som är plundrad av rebeller eller sänkt av militärjuntan i en diktatur. Det du ser på bilderna är Hyltebruk, Halland, Sverige 2022. Hyltebruk, en fabriksort från början av 1900-talet i ständig tillväxt med framtidstro. Tills för några år sedan. Vi hyltebor har lurats av ett styre med totalt förlorad kompassriktning. Det är en lögn att det går bra för Hylte. Det är en lögn att det är tryggt i Hylte. Vi kan inte längre blunda för verkligheten. Den nedåtgående verklighetsspiralen kommer våra barn att få betala ett högt pris för i framtiden. Om vi inte ser till att få ordning på Hylte. I skolan lyssnar vi barn på våra lärare och lärde oss. De gamla och svaga hade någon som tog hand om dem, som kunde förstå och tala svenska. Idag ser vi ett helt annat mönster. Det mönstret vill vi bryta. Jag minns när jag växte upp i den här byn. Man kunde gå ut utan att låsa dörren. Det fanns inget att vara rädd för. De vuxna gick till sina jobb och tog sitt ansvar och bjöds på en stor portion frihet av samhället. Jag heter Tobias Tillqvist. Jag är moderat i Hylte. Tillsammans med dig vill vi ge Hylte en framtid. Moderaterna i Hylte står upp för det vi tror på. Vi vill få ordning på Hylte. Vi vill se en högre polisnärvaro i Hyltebruk. Poliser som får göra sitt jobb utan sabotage. Poliser som klarar upp alla brott. Vi vill att Hylte ska profilera sig som ett framtidscentrum för yrkesutbildning inom teknik och hantverk. Hylte ska ha en bra yrkesskola. Vi vill också se en handlingskraftig ledning och organisation för kommunen. Hylte ska attrahera människor som vill arbeta och företag som tillåt växa och verka för ett levande Hylte. Håller du med? Rösta på Moderaterna i kommunalvalet. Vi samarbetar med de partierna som delar våra värderingar. Vi värnar om demokratin och låter hela befolkningen säga sitt. Och skapa tillsammans lösningar istället för motsättningar.